Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av amerikansk politik. Vi kan kalla det här för Donald Trump, en framgångsrik amerikansk president, del 2. Så vi vet att svensk media ljuger mycket om Donald Trump. Det är hets och det är hat. Svensk media anklagar nu Trump för att begå någon slags statskupp. Så Trump förlorar valet, verkar det som. Och han vill nu att domstolar ska titta på och granska hur valet gick till. Det är inte en statskupp. Att gå via rättsstaten och domstolar är precis det som demokratin uppmuntrar. Alternativet är ju att man begår något slags våldsamt uppror. Det är en statskupp. Men svensk media begriper ju inte att när man går via domstolar inom demokratins spelregler så kan det omöjligen vara en statskupp. Statskupp är också när demokraterna under de senaste 4 åren har gjort sina Rysslands konspirationsteorier. De har även då till och med gjort riksrätt mot Donald Trump utan några bevis, utan att något brott har ens begått. Va? Det kan man säga är en statskupp. Gatuvåldet som pågår i USA, runt om i USA, sanktionerat av vänsterliberaler och demokratiska partiet och vänsterliberal media, det kan man säga är en statskupp. Men det begriper inte svensk media. Så nu ska vi titta på saker som Donald Trump har gjort som svensk media har vägrat att rapportera om. Så Trump han rivstartade ju med en skattereform för snart 4 år sedan. Som gjorde direkt bättre för medelklassen och arbetarklassen i USA. Han signerade även en djurplågerilag som förbjöd helt enkelt, gjorde grova straff om man begick djurplågeri. Han skapade en direkt telefonlinje till Vita huset dit krigsveteraner kunde ringa om de helt enkelt inte kunde få den sjukvården de behövde som krigsveteraner i USA har rätt till. Donald Trump stiftade en lag som ger krigsveteraner förbättrad mental och psykisk vård. För att helt enkelt återigen göra livet bättre för krigsveteraner. Han signerar en lag som kräver att flygplatser ska skapa utrymmen för mammor som ska amma sina barn. För att hjälpa mödrar på flygplatser helt enkelt. Trump tillsatte 5 homosexuella ambassadörer. Och han tillsatte även den första homosexuella chefen för underrättelsetjänsten Rick Grenell. Och Rick Grenell då, som är öppet homosexuell, har förklarat att Donald Trump är den absolut bästa presidenten i amerikansk historia vad gäller homosexuella rättigheter. Därför att han bryr sig inte om vilken sexuell läggning de har. Han är bara intresserad av hur kompetent du är att göra ditt jobb. Donald Trump anställde även en flykting, faktiskt från Vietnam, som chef för migrations- och gränspolisen. Vilket visar att han ger flyktingar chansen till höga jobb i USA. Donald Trump skapar ett globalt alternativ för att avkriminalisera homosexualitet. Vilket framförallt gynnar människor i muslimska länder. Så han har varit väldigt god mot homosexuella runt om i världen. Och det har ju inte rapporterats mycket om det i Sverige överhuvudtaget. Han stiftar en lag för att bekämpa människosmuggling. Och mot att man ska kunna användas av människor för sexuella verksamheter. Som bedrivs framförallt mycket via internet till exempel. Trump grundade ett centrum och ett arbetslag mot människosmuggling. För att helt enkelt försöka sätta stopp för att, eller i alla fall minska, utnyttjandet av människor för sexuella verksamheter. Donald Trump signerade den största naturskyddslagen i USA på 10 år. Donald Trump stiftade en lag att vårdgivare i USA måste delge exakta vårdkostnader för behandlingar så att patienter vet hur mycket det kommer att kosta när man ska genomgå en behandling istället för att genomgå en behandling och sen får man notan i efterhand. Donald Trump skapar ett program för att dela ut gratis HIV-förebyggande medicin till människor som saknar sjukförsäkring. Helt enkelt för att hjälpa människor som har HIV och inte har sjukförsäkring att kunna få gratis medicin. Donald Trump stiftar en lag som ger småföretag tillgång till billigare sjukförsäkringar så att de ska kunna ge sjukförsäkringar till sina anställda. Donald Trump signerar en lag i syfte att minska risken för att kvinnor ska dö under förlossning. Med andra ord, skapa bättre förhållanden för kvinnor som föder barn. Donald Trump signerar en lag i syfte att städa upp skräp från haven. För han var orolig för att det är för mycket skräp som släpps ut i haven. Inte i USA, utan i andra delar av världen som vi vet. Donald Trump signerade en lag som ger mer resurser, ger mer pengar till universitet där majoriteten av studenterna är svarta afroamerikaner.
Donald Trump skapade flera lagar i syfte att sänka priserna på receptbelagda mediciner. Receptbelagda mediciner i USA kan bli väldigt dyra, men han ville sänka de priserna, så han genomförde initiativ och skrev på lagar för att helt enkelt sänka priserna på mediciner helt enkelt. Till exempel att man ska kunna köpa mediciner från Kanada om man bor i USA, istället för att bara kunna få köpa av amerikanska företag. Donald Trump signerar lagar i syfte att hjälpa ursprungsbefolkningen i USA. Med andra ord, hjälpa befolkningen här som bodde här från början, innan då européerna kom. Donald Trump signerade en lag som förbjuder att apotekspersonal kan mörklägga billigare alternativ på medicin. Så att om apotekspersonalen vet att det finns billigare medicin, så ska de nu enligt lag vara tvungna att ge det alternativet till kunder istället för att ge det dyrare alternativet, som ofta är tyvärr fallet. Donald Trump tog initiativ för att storsatsa på yrkesutbildningar i USA. I USA är det väldigt gott om jobb faktiskt, för jobb som rörmokare och elektriker och sådana typer av jobb. Och det är tyvärr inte speciellt många som är intresserade av de jobben. Så han har storsatsat nu på att de jobben ska fyllas genom olika typer av yrkesutbildningar, genom att skapa nya resurser och hjälpa skolor då, för att helt enkelt kunna utbilda människor till de typen av yrkesutbildningar det råder stor brist på i USA. Donald Trump signerar en lag som ger offren från den 11 september 2001 terroristattacken i USA och offrens familjer finansiell kompensation, med andra ord pengar som plåster på såren, kan man väl säga. Donald Trump signerade en lag som ger utökade resurser till barncancerforskning. Och det tror jag inte heller speciellt mycket har rapporterats om i svensk media naturligtvis. För att Trump ska ju inte framstå i svensk media som att han bryr sig om barn. Trump har ju naturligtvis åstadkommit väldigt mycket mer i USA. Och framförallt så har han återgett ett självförtroende till USA. USA under Obama tappar självförtroende därför att Obama ville att USA skulle be om ursäkt till allt och be om förlåtelse för allt, och så tappar amerikanerna självförtroendet och andra länder helt enkelt slutar respektera USA helt enkelt. Att man visste att USA under Obama kunde man enkelt köra över. Men Trump har nu skapat självförtroende för USA igen, och det är väl den stora oron som många människor i USA har nu när Biden ska bli president, och att samma självförtroende som då har skapats under Trump ska återigen försvinna under Biden, därför att Biden är inte direkt känd för att vara en stark eller en president som då ska kunna åstadkomma speciellt mycket, utan han lär bli överkörd av till exempel Kina, Ryssland och så vidare, Iran till exempel, va. Avslutningen så måste vi ju komma ihåg att det är inte folket som är problemet mot demokratin, varken i USA eller i Sverige. Det stora problemet, det stora hotet mot demokratin i Sverige och i USA är media. Och media helt enkelt mörklägger, vinklar, försöker finta bort oss, missleder i syfte att helt enkelt bygga upp ett narrativ som i många fall faktiskt är en falsk verklighet de försöker skapa. Tack för att ni tittar på detta klipp. Jag skulle vilja be dig göra tre saker. Om du inte redan stöttar Samhällsnytt med en donation, så skulle jag uppmana dig att börja göra det. Du kan donera genom Swish. Numret ser du precis här under. Vi har banköverföring, vi har genom kort och även kryptovalutor. I länken i beskrivningen så hittar du mer information om hur du kan gå tillväga. Nummer två. Börja prenumerera på denna kanalen. På så sätt så får du uppdateringar när vi lägger upp nya klipp. Och slutligen skulle jag uppmana dig att dela det här videoklippet till alla du känner på nätet, så att fler får möjlighet att se det. Tack för att du tittade, och vi ses nästa gång.